År 2035 beräknas Helsingborg ha 160 000 invånare. För att alla dessa ska ha någonstans att bo behövs det 18 000 nya bostäder. Det måste alltså byggas mer än 700 om året. Räcker det med 700 bostäder om året? Ja, vi tror det är en bra balans. 700 är ju ett genomsnitt och vissa år kommer det finnas ett större behov och vissa år kommer det finnas ett mindre behov. Men var ska egentligen bostäderna byggas? Ja, kommunens plan är att Helsingborg ska växa inåt genom förtätning. Sedan tidigare planeras nya bostäder på bland annat Drottninghög, Närlunda, Elineberg och Ringstorp. Samtidigt är det hela tiden att balansera ny mark mot att hitta förtätningsprojekt. Därför där har vi redan exploaterat och där har vi kollektivtrafik, vi har tillgång till butiker i närheten och andra servicegrejer. Och nu har turen kommit till Adolfsberg. Jag tycker det är ett spännande projekt. Du har en gata där man har parkering på ena sidan och där man tittar på bygga, man tittar på bygga på och man tittar också på bygga andra sidan av gatan. Och det är väl bra, har man en gata så ska man försöka använda båda sidorna av den och få en bra byggnation. Vi får ju inte bygga ut för mycket för vi vill ju ha våra grönområden. För det är ju det som är så fint här på Adolfsberg.